bakåt. Kanalen hela tiden. Titta framåt. Så är det för jag ser knappt. Bumalik na kami, pumunta kami sa kaibigan niya.
Andito na kami. Andito na kami sa balik na kami. Balik na kami. Bye-bye. Ay, mamaya na lang. Every now and then I fall apart and I need you more than now. And if you hold me down, we'll be holding on forever. I know we'll make it right. Hey guys, ayan, nag-fishing kami. Nag-aantay na lang kami ng nag-fishing kami dito sa boat. Nag-aantay na lang kami ng isda. Angel! Hey! Fishing kami, andito yung akin. Oh, yung kanya, pakita mo yung sayo nak. Yung kanya, sobrang liit. Sana mayroon kaming fish makukuha. Hindi na kami sa boat nag-fishing. Tapos may mga dumadaan. Ayan, may dumadaan, oh. Hello! Ano na? Daming ka na. Really? Oh, na meron na siya, oh. Tingnan natin si Selma, naghuhugas yata. Tingnan natin ang ginagawa niya. Mali man naman yung dinaanan ko. Dito ako sa kabila. Dito tayo daan para may makita tayo. Amang si Angel, nagpe-fishing. Angel! Yung aking fishing, nakabantay. Wala pang isda. Tingnan natin si Selma. Anong ginagawa niya? Vilken duktig dotter du har som fixar. Det ska det här. Vad duktig det är, Semlan. Ja, hon är jätte... Gillar du Semlan? Gillar du diska? Ja. Vad duktig det är. Jag tycker det är kul när man ser att det börjar bli renare. Ja. Det är bra, diska bara. Fortsätt, vad duktig. Selma! Hansen, har du inte märkt att hon har sprungit och serverat och grejer hela tiden här? Ja. Hon är jätteduktig. Och sen är Mr. Mago som städar också. Ja, Mr. Mago nummer 2. Jag sätter alla i jobb. Jag fixar lanternan. Ja, men grejen är så här. Thomasen, du fattar. Och pilla inte på de här hjärteframstånd. Nej, de får inte lossna. Bara där i, inte Exakt. de här. Det är ju vackert. Jag visste de skulle komma annars Vi strax. ska ge med nya ljus. Det är så otroligt. När jag körde på bankomat. Ja. Då satt vi här, jag och Per var kvar på slutet. Ayan guys, pauwi na kami. Meron naming nakuhang fish, dalawa. Si Angel ang nakakuha. Ginamitan namin ng net para mafungan namin. Ayan. Angel nakakuha, madilim sa likod. Pauwi na kami, mag alas 9 na. Kaya kailangan na namin umuwi. Mag-fishing ulit kami sa Saturday naman. Ayan. Thank you guys again for watching our video. Ayan. Don't forget to like, share, and subscribe. So, to be updated para sa aming mga next video. Ayan. Thank you guys. And, ciao! Hi guys! Ayan. Nandito na kami sa bahay. Nakarating na kami. Nakarating na kami sa bahay. Ayan. Nakadala kami ng dalawang fish. Ayan. And thank you guys for watching. And, yes. And see you again next time. Bye!